Då är det näst sista idéboken, hörni. Det var väl roligt för alla inblandade. Alltså jag. Nu är det inte många idéer kvar här som överhuvudtaget går att säga, förklara. Så därför så tänkte jag denna nu som en lite så här uppesittarkväll innan den sista, som ju är live inför publik. Det blir roligt för er. Det blir inte så roligt för er. Så då tänkte jag så här att jag skulle bara läsa exakt vad det står, och så får ni själva tänka så här: va? What? Vad menar? Jag gör en egen sketch. Såna reaktioner hoppas jag nu att detta kommer att uppbringa. Från januari 2010 så får ni några korta snabba. Testa elallergi med sån här. Att prata innehållsförteckningska. Toaspolningscykeln. Korallens maghåla är både mun och anus. Enarmade gänget gör vågen. Blir tagna av polisen för hatbrott. Att bläddra i köttnovellen. De i Mythbusters är Beavis och Butthead. Att pungkulorna inte är nere från början. Är det en kusten är klar grej. Djurrunkar dokumentären. Hon som åt jeans var mer som en koncentrerad gädda. Två i rad kommer in som heter festvåning i efternamn. Färiskt för barnvagnar. En laktosintolerant hemlös. Peter Stormare ser alltid utklädd ut. Det är sant, man tror aldrig på. Kineser borde lära sig skånska. Folk som sover är själviska as. Den första pungen som hängde ut. Mycket pungskämt. Antikfällan. Man gjuts in i flytande guld. Sen får folk värdera det. Döpa barn till Sherlock. En fisk kan omöjligt veta hur den själv ser ut. Det är aldrig någon som har kollat hur bakterier låter. Kanske låter de miau. Besviken på recept.nu. För man kan inte skriva ut medicin. Vad är bäst? Fri frakt eller fri frukt? Ja, det var ett axplock, vad det nu är. Men de plockar ax. Vete. Ett veteax. Det är inget bröd. Imorgon så kommer sista, och sen ska vi aldrig mer prata om de här idéerna. Deal? Ja, läskigt om det kom ut en hand nu. Det har blivit som i Poltergeist.